Jag ska bestämma första och andra derivatan för den här funktionen. Jag börjar med att skriva om den där, för den här ser ju lite konstig ut sådär. Och då är det så här att jag kan skriva den här som f av x är lika med 3. Sen kan jag använda potenslagarna till den här nämnaren och skriva det här som x upphöjt till minus 2. Så. Och nu kan jag derivera den här utan problem. Så första derivatan f' av x. Då har jag 3 gånger minus 2. Det blir minus 6. X, och så ska jag minska den ett steg, då blir det minus 3. Och sen andra derivatan, f' av x. Då får jag minus 6 gånger minus 3. Minus gånger minus, det blir plus. Så här får jag 18x, och så minskar jag den exponenten ett steg till minus 4. Så där har jag min andra derivata, och där har jag min första derivata.